Den 25 oktober besökte jag klass 4A och 4B på Treklangens skola i Uppsala. Två läsutmanarklasser i halvtid i tävlingen. Alltså två klasser som har antagit tävlingen Den stora läsutmaningen. Det var ett fantastiskt besök. Vi hade ett otroligt inspirerande samtal om läsning. Att som kulturminister få stiga in i ett så inspirerande klassrum har gett mig ännu mer kraft att få fortsätta arbeta för att alla barn i Sverige ska kunna och vilja läsa. Klasserna utmanade också mig att anta läsutmaningen tillsammans med dem. Och jag antog utmaningen att läsa lika mycket som fjolårssnittet, alltså 20 minuter om dagen hela vägen fram till den första december. Och Nu är jag så nyfiken på hur det har gått för er. Det kan ju vara lite kämpigt att komma igång med läsningen, det vet jag. Men när man väl kommer igång så är det ju som att få nycklarna till en helt magisk värld där man kan resa i både tid och rum. Jag förstår att ni kanske också är nyfikna på hur det har gått för mig. Och Då är jag glad att kunna berätta att jag har klarat av den utmaningen som ni gav mig. Tack för den! Nu är min plan att fortsätta göra vad jag kan för att fortsätta hålla i den vanan. Jag vet också att ni är otroligt många klasser där ute i Sverige som kämpat på med den här utmaningen. Det är alltså nästan 3000 000 fjärdeklassare där ute som har varit med i tävlingen i år. Det gör mig rörd och stolt och framförallt otroligt imponerad. Till alla er som antagit utmaningen vill jag säga, ni är alla vinnare var och en av er.